Jag tycker det är så mycket att ta med en fin form eller inga långa rotsar. Ja, han som flyger den, han heter Sarah Andersson och började som tältflygare i klimatet som följde del 1989 och han har bland annat utbildningspilot på olika länder under 10 år. Vi kommer att se om han är lite senare i den dagen. Sen gick han över till civilflyget och jobbade som flygkapten i SAS. När han gick i pension i SAS för en USA 767 och 7370E. Det är något som vi kallar för aerodynamisk inbromsning. Ser ni här när man åker så här på bakhjulen?
Vi ser också att luftbrossen är ute, han har kraft i bakkanten. Och under skärpet på kärnan så ser vi lite, lite släpsko. Det kan knistra rätt effektfullt när den tar i fart.